Yes. Ska se, det här är Kung Fu alltså. Det här är det första spelet jag någonsin spelade. Jag brukar hänvisa till Super Mario Bros. När jag pratar om mitt första spel som jag spelade. Men det var faktiskt Kung Fu. Jag spelade hos min kusin. Ja, jag spelade hos min kusin innan jag upptäckte Nintendo. Och jag ska visa hur mitt första gameplay såg ut till att börja med. Då var ju först, alltså det är ju tecknat liksom, och sen att hålla en kontroll i handen. Och att bara kunna slå. Det var häftigt att den rör sig. Alltså, jag tryckte nog mest på en knapp bara faktiskt. Jag tror inte ens jag rörde mig. Jag tror jag egentligen såg ut så här. Så fick jag en smäll och så satt jag och skrattade. Jag tyckte det var skitkul. Och sen satt jag och skrattade när jag dog. Jag tyckte det var jätteroligt. Jag kanske var 5 år. Min brorsa satt bredvid mig och ja, så här gick det alltså inte då. Jag hade inte någon timing alls, men det var bara för videons skull. Ja, nej, min brorsa blev otålig och ville ta över kontrollen. Så, men nu ska jag istället prova på att göra ett. Det var ganska länge sedan jag spelade det här spelet, men jag var ganska duktig på det. Ursäkta. Så jag ska försöka mig på ett speedrun, men att försöka varva spelet ganska hyfsat snabbt nu. Hoppas att det går vägen, annars är den här videon körd. Tänk på att jag inte hade något klipp däremellan hur det såg ut första gången jag spelade spelet och min speedrun, om vi ska kalla det det. Det är ingen speedrun i den bemärkelsen, för att jag tror inte att jag har en chans mot de som på riktigt kör speedruns. Ibland kanske jag får vara lite tyst för att hålla fokus. Om jag ska fixa det här, känner jag. Sådär. Yes. Sitter i muskelminnet. Jag vet att jag lyssnar på Retropodden och Samson Wiklund sa bland annat att förr i tiden så sa man inte bossar utan man sa drakar. Och så hänvisade han till Kung Fu som ett tidigt spel där man sa: har du kommit till sista draken? Well, Samson Wiklund, det beror på att det är en grafisk bild på en drake, oj, som visar hur många gånger du har varvat spelet. Fan, det här var inte bra. Nej, det här var inte alls bra. Jag gillar Retroresan för övrigt. Det är en podd man kan gå tillbaka till och lyssna på. Ja, nej, men det är en skön gammal podd med Samson Wiklund och Anders Brunlöv som tar upp retrogaming. Och de gör det på ett otroligt skönt sätt. Jag har lyssnat igenom, ja, en hel del. Jag kommer lyssna på allt. Jag upptäckte den ganska nyligen genom att ha lyssnat på Svampriket. Så hänvisar de ofta till den. Och också genom den har jag upptäckt andra gamepoddar att lyssna på. Så jag har en hel del att ta igen. För jag var ganska sen att börja lyssna på poddar överhuvudtaget. Det är en hel värld som öppnats för mig på mitt monotona jobb där jag bara kan lyssna på det här. Det är skönt. Kom igen då, jag har inte en chans. Inte mot Thomas. Sådär. Nu kommer den banan som jag tycker är svårast. Om jag inte fixar den här på ett liv så är det inte säkert att jag fixar den överhuvudtaget. Faktiskt.
faktiskt. Den här jävla häxan alltså. Fan, jag hatar henne. Men sluta följa efter. Sådär, det gick ju ganska bra. Save Sylvia från Mr. X. Mr. X. Återkommande. Där pratar de också om i retroresan. De kommer inte ihåg hennes namn. Haha, det hade jag gjort. Men det är bara för att det här är mitt första spel. Då är jag... Okej, då, jag såg inte spelet så här långt på den tiden. För att ingen av oss var så duktig på det liksom. Men... jag återkommer ju till det här. Små dvärgarna, vet du. Ska ni inte vända om nu? Jo. Tänkte väl det. Så. Och sen är det den här sköna... Sköna. Vad jag tänker säga. Congratulations Thomas and Sylvia. Ja, tack. Det sa till oss. But their happiness does not continue long. Jag tycker det är så. Tafflig text där. Okej, och sen kan man nu försöka fortsätta varva det om och om igen. Jag har varvat det typ 3 gånger i rad tror jag. Jag kommer att det gick ett rykte på 1980-talet. Ja, under spelets storhetstid. Att om man varvade spelet 10 gånger så skulle man få möta en stor drake. Men det där ryktet har jag inte sett bekräftat någonstans. Så det var en urban legend. Och jag tänker inte ge mig på att försöka upptäcka om det är sant. För jag tror bara inte att det är det. Jag är ganska säker på att det inte är det. Men man vet ju aldrig. Nej, jag ska inte göra det. Nej, men det här är alltså mitt det allra första spelet jag någonsin spelade till Nintendo. Trots att jag inte spelade per se, jag satt ju bara och tittade på Thomas som jag styrde ett steg på sin höjd och slog ut med armen. Och jag tyckte det var så fantastiskt att någonting kunde hända genom att jag trycker på en knapp och tittar på en tecknad film. Det var så jag såg det. Som en tecknad film. Som jag själv styrde. Ja, inte styrde så bra då. Men anyway, okej, du fattar poängen. Tack för att du tittade. Och ja, vi kanske ses igen.